Nästa steg blir den så kallade one time pad. One time pad är vad man brukar säga det perfekta sättet att framställa en hemlig text på. I det statistiska frekvensanalysfallet har vi här ingen chans. Om vi tittar tillbaka lite grann. Det monoalfabetiska skiffret innehöll ett ersättningsalfabet. Det polyalfabetiska skiffret innehöll flera alternativa alfabet. One time pad är en teknik där du använder en nyckelstorlek som är lika lång som meddelandet. Det vill säga, ska du kryptera 100 tecken använder du dig av en nyckelstorlek som är 100 tecken lång. Det blir omöjligt att knäcka ett system som använder sig av one time pad av den enkla anledningen att det finns ingen statistik att gå på. Däremot så finns naturligtvis många nackdelar med ett sånt här system. Man kan inte memorera en nyckel. Låt oss säga att vi ska kryptera 100 megabyte data. Vi kräver då en 100 megabyte lång nyckel och naturligtvis kan man inte komma ihåg en 100 megabyte lång nyckel. Mängden information som vi kan överföra till någon annan, den är alltid begränsad av hur lång nyckel vi har. Mera nackdelar. Meddelanden som har gått förlorade blir mycket, mycket känsliga. Därför att har vi förlorat ett meddelande så kan nyckelströmmen som återfinns i detta meddelande användas för att knäcka skiffret. 4. Om vi någon gång använder en nyckelström mer än en gång, då har vi inte längre en one-time pad. Det vi har då är ett polyalfabetiskt skiffer och vi kan då knäcka skiffret som om det vore ett polyalfabetiskt skiffer. Den sista nackdelen är att den nyckeln som vi genererar måste vara ett så kallat verkligt slumptal. Att tillverka just slumptal är en otroligt svår process för en dator. En dator kan av naturen inte välja dittan eller dattan beroende på vad den känner för. En dator måste alltid besluta sig för något. En dator måste alltid utföra det som operatören önskar. Och om man önskar att en dator ska hitta på något på sig själv, det går inte. En dator kan inte hitta på något. Därför måste man se till att ge slumpgeneratorer olika hjälp att använda olika saker för att generera sig vad som kan tyckas vara ett så kallat slumptal. Inom kryptografin är tillverkningen av slumptal en otroligt stor process. Det finns otroligt mycket forskning på området hur man skapar sig slumptal. Slumptal är långt ifrån så enkla som de kan tyckas se på ytan. Transpositionsskiffer. Vi har gått igenom monoalfabetiska skiffer och polyalfabetiska skiffer och kommer nu fram till den första blockkrypteringstekniken. Ett transpositionsskiffer går ut på det att istället för att ersätta bokstäver med andra bokstäver så ändrar man istället ordningen mellan bokstäverna. Det går helt enkelt ut på det att vi tar någon form av klartext, delar in klartexten i block och sedan ser vi till att förändra bokstäverna inom detta block. Här ser vi det första exemplet på transpositionsskiffer. Vi har en klartext som lyder enklast möjliga transposition ABC. Jag har tänkt att använda mig av en nyckel som lyder 24153. Nyckeln har en viss längd. I det här fallet är nyckeln 5 siffror lång.
I och med att detta är en blockkrypterare måste jag fylla ut min klartext, eller padda klartexten som det heter på dataspråk, med bokstäver så att jag till slut får jämna block om 5 tecken. Klartexten enklast möjliga transposition behöver således 3 stycken bokstäver för att kunna bilda jämna block om 5 tecken. För att förändra denna klartext till en kryptotext börjar jag med att titta på min nyckel. Jag stöter på bokstaven E. Jag ser att i min nyckel ska det första tecknet vara på den tredje positionen. Nyckeln lyder 24153. Alltså, ettan säger i nyckeln att den första bokstaven ska vara på den tredje positionen i kryptotexten. Jag börjar med att skriva ett E på position nummer 3. Därefter tittar jag på nästa bokstav. N finns här. Jag ser i min nyckel att andra bokstaven ska befinna sig på den första positionen i klartexten. Därför skriver jag ett N på den första positionen. K. K är det tredje tecknet. Här har vi tecken 1, tecken 2, tecken 3. Jag tittar i min nyckel, var ska tecken 3 skrivas? Tecken 3 ska skrivas på den sista positionen, därför skriver jag ett K där. Nästa bokstav, L. L ska befinna sig enligt nyckeln på 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Position nummer 5. Med lite bearbetning får jag således NLEAK, TÖSJM och så vidare. Jag har nu skrivit upp den krypterade texten i tabellform, men vi vill ju skicka det här som en vanlig kryptotext. Därför tar jag och skriver ner de första 5 hit. Därefter följer nästa gruppering om 5 tecken och så vidare. Texten som jag nu har skapat mig är NLEAKTÖSJ och så vidare. Den här texten kan omöjligt uppfattas på ett korrekt manér av en person som inte känner till hur man ska dekryptera den här texten. Ett annat exempel på hur man kan göra ett transpositionsskiffer. Svårigheten med det förra skiffret var att vi hade ett tal som nyckel. Betydligt enklare skulle det vara om vi hade ett ord som nyckel. Jag har nu en klartext som lyder: detta är en text som ska krypteras A, B, C, D, E. Jag vill här använda ett ord istället som nyckel. Jag använder ordet handfil. Vi ser här i bild att jag har skrivit upp ordet handfil. För att ersätta ordet handfil med en siffra så gör vi på det här sättet. Jag ser på klartexten vilka bokstäver som ingår i klartexten. Den krav man kan ställa på att använda ett ord som nyckel i ett transpositionsskiffer är den att ingen bokstav får lov att uppkomma mer än en gång. I ordet handfil är varje bokstav representerad endast med en gång. Därför fungerar ordet handfil. Ordet ABBA skulle således inte fungera som nyckel till en transpositionsskiffer därför att både bokstaven A och bokstaven B uppkommer på flera ställen i ordet. Jag tittar på ordet handfil och ser bokstaven A. Den uppkommer först
och skriver således en etta där. Därefter går jag fram i alfabetet och letar efter B, C, D. D var med. Alltså skriver jag en tvåa under D. E, F. F finns med. Det blir den tredje bokstaven som uppkommer. G, H. H finns med. Det är den fjärde bokstaven som uppkommer. I. Ja, den förekommer. Den är den femte bokstaven som förekommer. J. K. L. Ja, L finns med. Och det är den sjätte bokstaven som uppkommer. M. N. Ja, N finns med. Det är den sjunde och sista bokstaven som uppkommer. Utifrån ordet handfil har jag nu skapat mig nyckeln 4172356. Den här nyckeln kan jag nu använda på samma sätt som jag gjorde på det förra exemplet. Jag får med hjälp av nyckeln 4172356 reda på vilken ordning grupperingarna av text ska ha.